morgon och välkomna till mitt kök. Idag blir det dumplings. För jag har nämligen fått ett mejl från Erik som bor vid Telefonplan i Stockholm. Och han skriver att han äter väldigt mycket dumplings på olika typer av restauranger inne i stan. Men tycker att det börjar bli lite dyrt och vill lära sig hur man kan göra dem själv. Dumplings har ju blivit väldigt poppis den senaste tiden, så att varför inte, tänkte jag. Och det man behöver är en deg, och den köper man med fördel färdig i en asiatisk butik. Oftast frys, så den kan man ha i frysen och ta fram när andan faller på att göra sin egna. Och sen ska vi göra de här med en fläskfärsfyllning. Är det så att man inte äter gris så kan man använda kyckling, man kan göra på fisk också. Men däremot så behöver man då kanske baka in lite fett i den för att den ska bli saftig och god. Vi börjar med fyllningen. I färsen kommer jag då ha fläskfärs, lite finhackad bananschalottenlök, vitlök, grön chili, sesamolja och fisksås som sälta. Så vi sätter igång. Så börjar vi finhacka löken. Riva i vitlök. Så kryddar vi det här med lite fisksås och sesamolja. Fisksås är en slags syrad fiskprodukt som är en sälta som man använder mycket i Asien. Sesamolja ska man vara försiktig med. Bara lite grann. Och sen ska vi också hacka i lite finhackad persilja. Och den kan man byta ut mot koriander eller mynta om man tycker det är gott. Dumplings är ju egentligen en asiatisk tortellini, kan man säga. En asiatisk pastaknyte där man har en pasta gjord på vetestärkelse och vatten. Som är väldigt tunn. Och sen så fyller man det med någon slags fyllning av, oftast med animaliskt inslag i form av kött eller kyckling eller vad det kan vara. Och så gör man knyten och så kan man antingen ånga dem och sen steka dem eller koka dem och sen steka dem. Eller bara koka dem och ha en dipsås till. Otroligt gott och fräscht. Så blandar vi bara runt det här. Då är färsen färdig och den här ska vi använda och fylla våra degknyten med sen. Men den får vila så länge och så ska vi göra själva dipsåsen som vi ska ha till när de är klara. Och den består av mörk sirap, lite soja, ättika och sesamolja och sesamfrön. Otroligt god. Lite sesamolja. Ättika. Och sen avslutar vi det här med lite rostade sesamfrön. Verkligen jättegod. Det är bara att röra ihop alla ingredienser så är den färdig. Och jag har lite kokande vatten på gång och sen har jag kallt vatten på gång. Och nu ska vi göra dumplings. Häng med. När man ska göra dumplings, viktigt att ha degen under en fuktig handduk hela tiden. För annars så blir de för torra och då blir det svårt att göra dem fina. Då tar vi färs. Då är det bra att jobba med skedar där hela tiden så man slipper kladda ner händerna. För ju mindre kladd man har på händerna desto enklare är det att jobba rent och snyggt när man ska forma dem sen. Pekfingret, doppa i lite vatten, så stryker man bara runt om så här på kanten. Och var noga här så det kommer verkligen runt om som en halvmåne. För vatten är lite grann som lim i det här fallet. Tar man upp den i handen, så nyper man till ordentligt. Och sen då, för att få formen så gör man de här karaktäristiska viken på dumplingsen. Sådär, så ska de se ut. Och det här är ju perfekt underhållning för hela familjen att få vara med och laga middagen. Man kanske inte ska sätta så höga krav på utseendet med de allra yngsta, men det är otroligt trevligt och alla kan få vara med och göra sina egna, vilket blir mer intressant att äta sen. Det som kommer hända här är att när jag är färdig med mina dumplings så kommer jag koka dem i lättsaltat vatten. Tills de flyter upp och sen ungefär en 3 minuter till, då är de färdiga. Är man lite osäker så det är ta en och så bara provar man den och ser, eftersom fläskfärsen måste ju bli helt genomfärdig. Då är dumplingsen färdiga. Otroligt gott och enkelt och fantastiskt tillsammans med den här dipsåsen som är lite sötsyrlig. På måndag då är jag och Lisa tillbaka med nya spännande recept. Det får ni inte missa. Och nu ska ni bara springa ner och köpa er en egen dumplingdeg och testa det här receptet. Det hittar ni på mittkok.se. Ha en fortsatt trevlig lördag. Hej, hej!